Ja, god morgon, god morgon. Nu är klockan 7:30, va? Stefan, nu fan måste vi fira. Han ligger i skuggan. Jag ropade på honom förut. Han låg inte där förut, men han lämnar inte sin hutte med husse Matte i onödan. När husse Matte ropar, då kommer han. Igår då låg han på övervåningen. Vad fan går inte du igång för, lampjävel? Ja, de suger fort, de... Aj, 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 ramlar. Jag måste ladda den här fan. Han går igång, alltså. De är inget bra, de här. Den laddar vi här på cigarettuttaget. Eller vad heter det? Nej, det här, så. Jag blir laddad där. 5 volt. Nej, 5 voltare. 12 voltan, kom ihåg Bollnäs. 12 voltan. Oj, jag var så drogad ibland, vet du, av kolväten, så jag gick inte att prata med han. Stackarn. Han var inte förgiftad. Den här funkar bra, den här. Det är bara att det ska vara mörkt. Ska vi släcka här. Ja, den ska också laddas. Den är slut. Det är mycket att ladda då, vet du. Man ska ha många laddningar. Ställen att ladda på. Men det är flera stycken på de här uttagen. Vi sätter den där också. Jag laddar dem fort. Och sen ska de inte tändas när det är ljust, va? Det är bara när det är mörkt. Då ser jag det laddning. Det är billiga grejer. Men de har blivit dyra med som fan. Det gick ju upp. Det är sensorer och de med. Här har vi en sån här. Här kan man ladda många saker på en gång. 3,1 ampere. Vad fan är det så mycket ampere? Hur har det med ampere egentligen? Ja, det var värme. Ja, det var fransos som uppfann. Kom på att det skulle heta ampere. Ja, det var en hel vetenskap det där med strömmen. Ska vi se här också. Är den här också slut? Nej, den funkar. Den går på rörelse nämligen. Och sen den här vill jag ha nya batterier. Den här. Han ska inte vara tänd under lampan. Han nyckar förbi när det var mörkt. Men det ska ha nya batterier. Det är batteridrift. Det är sant. Jag ska ha rörelse till den här också snart. Det går att sätta rörelsesensor. Då slipper jag de här knapparna. Det är onödigt. Går att tända på så här utan. Men då är det klart det är svårt att sälja in tiden. Men det är ju LED. Kvicksilverlampor, vet du. Ja, det är inget bra för oss som har kalla hus egentligen, för de ger ingen värme. Har det varit sådana här lampor, små lampor, då har de gett värme. Det är likadant med de här lamporna. De ger ingen värme heller. Den här. Nu kommer det snart, Mount Everest här. Jag har sått nu det. Det ska vara tre sådana där blan. Ska det vara. Det andra skiten, det är sånt där som hönsna gillar. Jag har nämligen sått här. Det där är en Mount Everest där. Det ser man där. Det är svårt att se på den här kameran. Det kommer upp en skärk. Det är tre blan på de här små här. Här har vi jordgubbar. De har klarat sig de här. Det är bara att de ska sätta igång och blomma. Blomma. De ska ju blomma snart. Där har vi någonstans vi kan använda sen och sätta fler jordgubbar. Men det räcker med de jag har satt egentligen. Och de kommer här. Det är de här som har tre blad. Ett av bladen ser ut som ett litet björkblad. Typ... Onäsbjörk. De är trekantiga. Då är det jordgubbe. De här fan. Den här. Det var spariga de här gamla. Men det ska komma här också. Jag har sått här också. Det tar tid. De är så jäkla små när de kommer. Det är vetenskap. Jag jobbar på handelsträdgården borta. Ivarsson. Så jag fick göra tulpan. Jag fick kolla på unga jord där. Det är också satt. Såna här små frön. De här nämligen, de här minsta där, det är Mount Everest. De här stora måste jag knusa, det är mycket mer på en sån här, va? Eller sätter jag en sån här, då blir det massor med, då gror det. Det är en vetenskap. Och här har vi trän från Uppsala. Uppsala var ju Linnés trä, han bodde väl i Uppsala. Det är en slags trän, det ser ut som russin.
Nu ska jag plantera med, se om jag får trän. De växer i Sverige, men jag vet inte vad de heter. Det är Arlovon kanske. Arlovon eller. Sen har det små körsbär i Uppsala med. Jävla små körsbär. Och det är trän också. De här vet du fan ska som. Havre eller vete eller vad det var. Jag har ju blandat. Det går inte att se förrän det kommer upp. Spannmål. Katten ska dricka. Han äter ju det här nu. Han gillar det här bättre. Kattmynta fast det är tört. Han går faktiskt och äter det där som en liten kossa. Katter. De äter ju gräs. De äter gurka med. Ja det är ju. Det är för att de ska kunna spy och kräkas upp hårbollar. Jag såg det fanns ju någon mat. Hårbollsmat också. Så tärnt för hårbollkatter. Men det är inne katter vet du. Men de får ju inte i sig några hår. De äter ju inga. Ja då kan fånga en mus in också. Det händer väl att fåglar. Men en utekatt han får i sig massa mat utifrån. Och då är det hårbollar. Och då kräks de ju upp dem. Men kanske man kan ge lite mat som innehåller hårbollar. Så de ska kräkas. Det är väl så det är. Ja, det är, man gör mat som det innehåller hårbollar i. Den här soppan här gillar han. Den där. Men det är så. Det här är ju också soppa. Det här under aren. Och det är, men det är kött. Och sen blir köttpesarna kvar. För han dricker bara på soppa. De får fåglarna där. Vet du. Ja, det är för datum idag nu då. December. Jag ska till tandläkaren snart. Och sen ska läkaren ringa samma dag. Men jag tror inte det blir. Ja, det spelar ingen roll egentligen. Jag kan väl sitta vid tandläkaren och så snacka med läkaren. Ja, det går ju inte för oss. Det går inte att sitta vid tand och rensa tandsten och sen prata i mobil samtidigt. Det gillar inte tandläkarna. Men det är sköterskor, det är inte läkarna som gör sådana jobb. Det är sköterskorna. Rensa tandsten. Jag fick ju vänta ganska länge. Annars brukar de ta tandsten direkt på mig. Va? Men nu fick jag vänta i 2 månader. Jag förstår inte det. Ja, det är väl tillgång efter frågan på det är väl pengar också. Och kunder framförallt, kunder. Om det är brist på folk, folk har inte råd till tandläkare, men har man försäkringen då betalar jag betalar 110 spänn i månaden. Jag vet inte fan om det är lite mycket för jag har aldrig några hål. Jag har bara tandsten. Tandstatusen är bra. Jag skulle då betala mindre för att 70 spänn i månaden, men det går inte att kolla. Sen, ja, det har ju läkarna, tandläkarna i Stockholm, men vet du fan vad, det var 2 tandläkare där som hade, de håller på julafton med. Och så var det 90-årig patient från Värmland. Så det måste nog kollas upp, vet du. Det är inte bra när det blir så för de andra tandläkarna som är schyssta, va. Och sen håller vi hela marknaden i huvudet och kan ju åka över till brittiska öar med, för det är brist på tandläkare. Då kan de åka dit och jobba, vet du. Inga problem, vet du. Är det så? Varför är tandläkaren, det tänder inte med i systemet för? Mun, näsa. Det är väl det, jag förstår inte varför det skulle vara. Det tillhör ju kroppen. Det måste vi kolla upp. Jag ska googla på det där och titta. Tandläkarhistorien. Det är inte Florence Nightingale. Vad hette hon som var vid Krimkriget och rädda brittiska trupper, legoknäktar i Krimkriget. Nej, ni ska inte använda gamla jävla verktyg. Det ska vara nya verktyg. Kaplan, vet du, han stoppade in för fan och tog där kulor med samma kniv. Och då dog ju folk direkt nästan. Det var till kallbrand. Det förstod de inte förr, vet du. Men Florence Nightingale tog med att tvätta sår på brittiska. Men ja, brittiska, det var ju legoknäktar, va. Det var ju mycket legoknäktar på den tiden också. Så om karolinerna i Sverige, det var ju fullt med legoknäktar. Finnar och allt möjligt var ju med där. Men var de med i finnarna? Var de med i Sverige på den tiden? Ja, det var de storbackstiden. De var svenskar. Men däremot skottar var väl med. Rutger MacLean, han var väl med och gjorde, sa till bönderna eller kungen att se nu tur så bondjävla bor någonstans och de har täpporna där de bor. Det är inte bra med bonde har en täppa 1 mil bort, 2 mil bort. Han ska väl kunna bo där han ska producera, där han ska arbeta och producera till staten. Var det inte så? Rutger MacLean hette han väl. Jag läste om honom. Det var lite på Åsa folkhögskola.
Och så folkhögskolan var ju en skola också som lärde bönderna att skriva under sina signaturer som vart kunde bli avlurade av sina fastigheter. Skogsfastigheter bland annat i Norrland och torparna där uppe i Norrland och vart de med. Det var ju ICA-cheferna som lurade av dem. Då satte de i skuld och gick på ICA. Vad fan, en bonde behöver inte gå på ICA, vet du. Han har väl självhushåll. Ja, men det var ju andra folk som bodde i Norrland som gick och köpte på ICA. ICA-handlarna. Och därför skapade de Konsum då. Kooperativ. Då kunde man skriva upp och sen betala i slutet på månaden när man fick sin inkomst. Ja, det var ju rallare, det var ju sådana arbete som gick på, de gick ju på lön, ja. De gick ju på. Men om alla går på F-skatt, då är det problemet löst. Alla, ja, det är väl så med ROT-tjänsten, alla byggjobbare, snickare, ja, de går ju på egna företag, va. Då slipper man fackföreningarna. Ja, de är med i Svenskt Näringsliv istället. De blir småföretagare. Det låter sig inte göras tydligen. Och nu när staten ska gå in och hjälpa byggsektorn, då kan väl staten ta över några byggbolag samtidigt. Det är väl bara att konfiskera Skanska och sen NCC och Peab. Det fanns väl ett, det var fackföreningsägt, det var BPA som var fackföreningsägt en gång i tiden. Det lät sig inte funka inte heller. Facket hade ju BPA, det var ju pamparna som började utnyttja arbetarna. Ja, det var väl så de gjorde, så det vart skandaler. Jag kommer ihåg Värnblom hade ju BPA på sina tröjor. I Kärringkrocket. Där stod BPA på tröjorna, det var på 70-80-talet. Ja. Bandyn fanns i Sverige, Sörmland, det var ju till och med Glindran hade bandylag, vet du. Björkvik. Skulle ut på Backavallen och köra på hockeyrinken först på Nyisen där. Så hockey fick ju vänta till alla bandyklubbar hade varit ute och åkt runt på hockeyrinken. De kunde ha kört på curlingbanan där istället. Det var så curlingbanan, det vart ju ingen fart på den där curlingbanan. Men det var is på den med, de spolade ju den med. Vi spolade på Hemgården en gång i tiden, vet du. För fan, ungarna fick spola själva, vet du. Fick ju ta vatten då, det var ju billigt vatten tror jag. Kranvatten fanns ju i Katrineholm, det är rörmokarstaden i Katrineholm. Vi ser gamla ledningar. Det är bara PB. Ja, det fanns för lite gamla ledningar 1917. Badkar i källaren hade man också. Ja, det var ju lyx, vet du, badkar i källaren. Renande vatten. Det var inte. Men det byggde väl om Hemgården med så det vart badkar på rummen. Det var ju fina byggnader. Det var ju tjocka väggar, vet du, bärande väggar. Men vi kunde mura förr, vet du. Det var ungefär när de byggde stadshus i Stockholm. Det var samma tegelstenar. Mursten. Stora jävlar. Murarna i Stockholm, vet du. Frimurare. Ja, det var ju murare. Det var status att vara murare, vet du. Timmerman också. Timmermansordnar, vet du. Det var status också. Alla kyrkor och sånt och spiror och sånt. Det var ju svårt att bygga. Så man får hämta timmermän. Vasabåten var ju holländarna som byggde. Ja, det var Vasa, det var inte svensk båt heller. Det var holländska timmermän som gjorde jobbet. Ja, det var de som gjorde ritningen också på Vasa. Kan du förstå? Ja, det var ju samma med Peter den store och Petrograd. De åkte ju till Holland och byggde upp båtar. De lärde ju dem att bygga båtar. De byggde upp Petrograd. Det ligger i Ingermanland, Inkeri. Det är Estland, Inkeri, Virolaisia. Estländerna var visst vikingar, säger de. Nu för tiden. Jag vet inte om de vart sjanghålade på plankan när de kom över ekvatorn när man åkte med svenska båtar och sånt där. När man passerar ekvatorn i alla fall, då händer det saker ibland. Kaptenens ord var ju lag på de här skibena, vet du. Och så kompanierna hette de ju också, västkustkompanierna. Hur fan de tjänar pengar på slaveriet alltså, oj, oj, oj. Inte bara slaveriet utan på smuggling av allt möjligt. Kokainet kom ju sen, vet du. Heroin, morfin, opiumkrigerna. Man krossade Kina med opiater, vet du. Först kanonbåtar och sen opiater. Och svenskarna var med och byggde de där jävla kanonerna på något sätt. Det var ju mycket träkol som var speciellt politiska öar. Och sen kunde man bygga sen med stenkol. Men det var svårt att göra kanoner för med stenkolet. Med halvera. Vallonera.
Ja, det fanns ju vadå. Nu har de hittat att de har hållit på med sten, Stensture den yngre, uppe i Norrland någonstans. I Finland, borta i Siilijärvi. Karelen, de har hållit på med järnhantering före romarna. Nu jävlar, nu händer det saker. De har hittat massa grejer, härser där uppe i Norrland. Det blir intressant för Persson att springa och rutta på, vet du, han är där uppe och glider runt, vet du. Han är väl LKAB-hövding, han jobbar väl hemifrån antagligen. Han behöver inte vara där uppe i... Jag har mitt huvudkontor uppe i Norrland fortfarande. Det vart väl storstrejken. Då skulle jag ha huvudkontor, tyckte grabbarna då på den tiden. Det var mest manfolk som strejkade då. Huvudkontor ska ligga i Norrland, Lappland. Är det inte så? Malmberget, är inte det LKAB? Gällivare, det är ju för fan Wallen. Det är ju Boliden. Det är ju Wallenbergs ägt. Det är Boliden. Det är ju Investor som äger den. Koppargruvan är... Attic, vad fan heter den? Öppna dagbrott, det är fina grejer, det ska det vara, vet du. Fan, då kan man sälja lite dumprar och grejer. Volvo dumprar och så kan man sälja de här däcken också. Jävla stora däck de har, vet du. Det går åt lite däck ibland. Och sen arbetskraft, det går åt lite arbetskraft, men de måste köra dumprarna, vet du. De måste göra det. Det är klart, robotarna tar ju över där med. Det är billigare med robotar när de väl kommer in i systemet. ASEA bygger ju robotar. De har inte ha någon personal överhuvudtaget. För de kan ju strejka. De kan ju vara med i facket. Det är likadant med den här, vad heter han nu, den här Elon Musk. Fan, han är förbannad på oss nu, vet du, i Sverige. Vi är inte globalister längre. Då ska inte facken sticka upp. Det kan de göra i USA med. Hamnarbetarna i USA, de fanns ju förr. Men hur fan var det med Göteborgsstrejken här med transportarbetarfacket kontra hamnarbetarna i Göteborg? Och sen var det AP Møller Mærsk som var fackföreningsfientlig i Danmark. Men nu finns det tydligen danskar som strejkar med här, alltså. Titta på fan. Hamnarbetarna i facket fanns i Danmark. Jag trodde det var mulat. Det fanns inte något sånt fack längre i Danmark, men de är med också nu. Och Norge, vet du. Norge har gått med. Och Finland går med också. För fan, Elon Musk, man blir skitnödig snart. Nu kan vi där. Hej då.